208. Klara reser jorden runt. När hon kommer till Nya Zeeland hoppar hon bungee jump från en 134 meter hög bro. Hon faller neråt i nästan 10 sekunder innan hon vänder precis några centimeter över vattenytan. Klara väger 57 kilo. Då tycker jag att det ser ut ungefär så här. Vi har en bro. Och det händer att han är i vattnet. Och det är 50 meter bungee jump i liksom naturliga längden. Och sen när hon hoppar, då sträcks det här bungee jump tråden ut eller linan ut så att den förlängs mot 4 meter. Den är alltså 134 minus 50 i utsträckning. Det är 134 meter ända ner till den fina vattenytan där. Så de här förutsättningarna, nu ska vi bestämma i A, ska vi bestämma fjärde konstanten om under de här förutsättningarna. Så all den potentiella energi som Klara har när hon hoppar här uppe, så befinner hon sig MGH lika med 57 kilo och sen 9,82. Det är tyngdaccelerationen. Och höjden över den positionen hon har här nere, ja, den är 134 meter. Det här är hennes potentiella energi. Och all den energin har ju blivit stretch-energi, det vill säga elastisk potentiell energi i bungee jump-linan. Så energiprincipen kommer att säga att de här två energislagen är lika. Det här är ju då en halv k a kvadrat. Och vi vet att det här är en halv k, och a, det är alltså då förlängningen, och den var ju 84 meter, förlåt. 84 i kvadrat. Så vi sätter EP lika med, det här är ju EPG då egentligen, EPE. Så den gravitationella potentiella energin ska vara lika med den elastiska potentiella energin. Hennes potentiella energi har övergått till elastisk potentiell energi i bungee jump-linan. Och då kommer vi kunna bestämma fjärde konstant. Så K, den här halva försvinner ju. Nej, vänta, vad har jag skrivit här? Jo, så ja. Så kommer det bli. Det var inte någon halv som försvinner. Det här blir 2 MGH dividerat med, nu gör det formellt här, sen sätter jag in siffrorna så. Där har vi formeln. Så det blir 2 gånger 57 gånger 9,82 multiplicerat med brons höjd 134 meter. Och sen dividerat med förlängningen av bungee jump-linan i kvadrat. Och räknar vi ut detta så får jag det till 21,2 newton per meter. Fjärde konstanten, K. Sen B, vilka krafter verkar på Klara i nedre vändläget och hur stora är de? Fjäderkraften, den är ju alltid enligt Hooks lag, den är ju K gånger förlängningen, delta, nu är det ju Y-led så jag säger delta Y här. K har vi räknat ut, den är 21,2 newton per meter. Och hur lång, hur mycket har bungee jump linan förlängts? Jo, 84 meter. Så det här, ska vi se, det blir ungefär 1780 newton. Och det är ju en kraft som är riktad uppåt. Vad har vi mer? Naturligtvis har vi tyngdkraften, den är alltid lika stor. Den är massan gånger tyngdaccelerationen. Hon vägde 57 kilo. Och sen tyngdaccelerationen är 9,82. Och det här blir 560 newton. Så om vi ska rita det. Här är det här är Klara. Hon är en prick. Det här är 560 newton. Det är FG det här. Och sen så har vi då fjäderkraften. Den är då lite större. Den är rätt mycket större. Den är 3 gånger så stor. Så någonting. Hyfsat skalenligt. Det här är FFJ. Fjäderkraften. Och den är 1780 newton. Så det är en stor nettokraft. Och det är det som kommer att accelerera henne upp till jämviktsläget. Det belastade jämviktsläget är alltså inte denna punkten här, utan den är någonstans, jag vet inte, här kanske.
Och sen så kommer hon då svänga fram och tillbaka där. Nu har vi ju dämpning. Så någonstans kommer det här stilla sig. Och det kommer stilla sig i jämviktsläget. Någonstans här mellan det obelastade och det nedre vändläget. Men det vet vi inte. Det ska vi inte räkna ut nu heller. Men vi hade naturligtvis kunnat göra det. Bara för det så gör vi det. Så C. Här kommer en uppgift till. C. Bestäm jämviktsläget. Bestäm det belastade jämviktsläget ska vi säga. Det belastade jämviktsläget. Alltså när läget där Klara kommer att fastna så småningom när svängningen har upphört. Det tar vi naturligtvis bara med hookslag. Vi tar reda på hur stor är förlängningen när det här bungee jump linan belastas med Klaras massa. Och det är ju mg då, dividerat med vår fjärde konstant. Hon vägde 57 kilo, det är 9,82. Så ska vi dividera med 21,2. Och det här fick jag till ungefär 26 meter. Så det betyder alltså att den där, det här är y0, lika med 26 meter. Så där kommer hon fastna och hänga till någon plockar in henne.